Tjena, det var Mange på Sjukatt. Idag är det första advent så vi ska visa lite olika produkter för vårt sortiment Aircraft. Så vi har tagit fram ett litet plock här, men vi ska börja med blåsmunstycken idag. Så vi har de här lite mindre varianterna som ni ser här. Sen har vi även denna varianten, man kan ha den som kort och så kan man även sätta på den här så blir den något längre. Så. Sen har vi de här också med vanligt plasthus som är rätt så standard, men den är lite längre, den är 250. Vi har 500 och 800. Den här är rejäl, man kan komma åt långt in och slippa böja sig. Och även om man jobbar i en styrd maskin, dra på olja från taket, är det rätt så bra att bara stå utifrån och blåsa. Väldigt fina grejer. Sen har vi då de här, luftpåfyllan, en vanlig klassisk. Och insfästning. Och sen har vi den här mutterdragaren. Den går under namnet mutterknack på verkstadsgolvet med en mutterdragare från Aircraft. Väldigt fin maskin. Fram och back, 3 olika farter. Höger, vänster gång. Inga konstigheter. Så har vi även de här då. Luftdriven borrmaskin. Med bra drag i. Det är fram och back på den. Ska köra lite med den också så får ni se hur det går till. Jag har förberett med luft fram här. Så. Nu har vi bara en liten träbit här, men så. Det går fint. Sen har vi även en slipmaskin som visar också. Den här. Det är med ett litet band på, rätt fint. Man kan även slipa trä, du kan köra i stål och grada med och sådär lite. Du kan köra lite i träet här. Man fixar till lite fint. Sen även kan man ju köra om man vill. Grada till exempel en metallbit eller så. Nej, det blir lite finare. Man kan grada till en liten fas eller så. Och även i trä eller metall har ingen större betydelse. Det är rätt så fint. Det var allt för idag. Ha det gött så länge.